OS, alla stjärnor är på plats. Malkin, Ovechkin, Datsjuk och Valchuk i ryssarna. Offensivt, ruggigt, ruggigt skickliga. Backsidan, helt okej, men räcker det till Doris guld? Jag tvekar. Det enda man kan säga i alla fall, vi kommer att se ett passningsspel och inte den skicklighet från ryssarna som vi förmodligen aldrig har sett tidigare. Kanada byter ett lag lite annorlunda, självklart. De har rollspelare, de har stjärnor, de har tuffingar, inga fighters direkt. Men alltså, de har ett lag som är ganska komplett. De lämnar 30-40 spelare hemma som ska kunna spela det här laget. Men Thornton, känd för att vara en fantastisk hockeyspelare, inte vunnit något riktigt stort. Varken med Boston eller San Jose. Hur bra är han? Vårt eget lag Sverige, då har vi Alfredsson, vi har Zetterberg, vi har Bäckström, vi har Sedinbröderna. Vi kanske har en Foppa beroende på vad han spelar. Vi har också offensivt ett riktigt, riktigt skickligt lag. Backsidan känns inte riktigt lika trygg, men det är klart att den är helt okej. Men ändå måste Niklas Grohman spela på sin topp. Lidström måste studsa upp lite grann och vara lite bättre än han var i år i Detroit. Ölund som är uttagen, tveksam för mig. Backsidan i Sverige, lite grann av nyckeln ska jag säga, plus Henrik Lundqvist. Finland. Outside, inga stora spelare, alltså Sällen är gammal, Koivo är gammal, Mikko Koivo är bra, Jokinen på väg ut för, men när Finland kommer ihop med ett lag, alla vet att de kan överprestera. Den stora utmaningen tror jag till USA och Ryssland och även Sverige är ändå USA, sa jag USA. Plockar upp en av, som jag tycker, de mest undervärderade lagen, det är självklart USA. USA har ju 150-tal spelare i NHL. Hockeyn växer och så knakar de på college och universitet. De vinner junior-VM över Kanada, i Kanada. De har kanske världens bästa målvakt i Ryan Miller i Buffalo. Så att USA åker till OS inte för att delta utan åker dit för att vinna. USA är också relativt duktiga på att bygga lag. Alltså få ihop gruppen ganska snabbt. Wilson, Tortorella, två stycken duktiga tränare. Eller ganska aggressiva tränare ska jag säga. Kommer få den laget att jobba häcken av sig. Spelar oss upp för USA. Det är Zach Parise från New Jersey Devils som vi har sett här de senaste dagarna. Han kommer att överraska många. Här i NHL vet många vem han är. Internationellt ganska okänd. Så att se upp för USA. USA är bra.